Så jävla elakt alltså. Nej, oh, jävlar, oh, två redan. Var det jag mötte på det? Dubbelkillade. Varför sprang du ifrån mig när jag skulle scanna mig för? Ja, men Kenta låg i elektrikern. Ja, så. Riksduk där, ni var väl uppe i jag sprang förbi han uppe i Navigation. Och där uppe fanns Vippe, Virp. Men jag var först ner på högersidan. Ja. Förbi ja, Navigation och Navy Shields. Sen ja. Vet jag inte vem mer det var en till där uppe. Sen mötte jag Simon utifrån, han har ingenting med det här att göra utan jag bara mötte han så gick vi tillsammans. Ja, det stod ett helt gäng där på weapons i början. Ja, men vad gick ni när ni började då? Kafeterian? När jag sprang från kafeterian, gick åt höger. Sprang förbi er som stod i weapons. Gick rakt ner förbi shields och sen ut i storage. Jag gick in i communications. Jag gick neråt, jag var till admin nu. Jag mötte ju han den orangea i admin med. Den orangea. Ala då, svart. Ja, ala. Skyll på den svarta mannen. Nej, vadå? Jag var mötte liket. Jag var liket. Vilket lik hittade du? Electrical. Vilket av dem? Jag har inte varit där, jag var på tändare. Det var Kenta Q. Jag stod och körde i Navigation först. Skjuta meteorit och sen gick upp i kafeterian och ner. Vem var det som fixade lamporna då? När jag ville... Ja, men Kenta Q var nog på väg att fixa lamporna så låg en stendörr där inne. Har du... Har du inte något? Nej, jag har tappat tråden helt. Jag vet faktiskt inte. Jag tror det är... Men det måste väl vara någon av dem som var sist nere på högersidan? Jag ska bara säga det, han är brun där. Han bara beskyller mig för att han måste ha någon att skylla för han vet att han själv är skyldig. Ja, vill du rösta på han då? Tidig vote alltså. Vill du rösta på det alltså? Säg han en self-reporter alltså. Vad röstar vi? Vad röstar vi? Ja, jag vet inte. Ludde då för Anton. Ja, han är Ludde då. Jag tar Ludde. Är det hela votes? Ja. Nu är det de två jävlarna bara för det. Var de två jävlarna kan inte vara båda vi. Han kör sig emot mig. Alltså, det där är inte okej. Okay. Det där är inte okej. Okay, alltså. Det här går ju...